Ja, och så får lämna ju entreprenörer markskoningsgaranti, som det heter. Det är ju om det är svaga marker, då garanterar ju entreprenören att det inte ska ha blivit några spår efteråt. Och det finns ju olika sätt att lösa det här. Det är om man går in med en stor maskin, så får man ju räkna med att man får komma dit efteråt och kanske fylla igen spåren och så vidare. För man får inte idag ha djupa spår efter man har varit och avverkat i skogen. Det andra alternativet är ju då att välja en maskin som har ett lägre marktryck. Då slipper man att komma dit igen och laga det här, om vi kallar det inom situationstecken. För man har fördärvat naturen och man har kört djupa spår. För då har man tryckt ihop det och alla normala vattengångar som går i marken, de har försvunnit. Det man gör, det är att man snyggar till det med en grävmaskin eller en... ja, någon form av maskin, men man har egentligen fördärvat de här naturliga gångarna i alla fall. Så en duktig maskinförare, han risar och han gör alltihopa och gör kavelbroar och så vidare, så det inte ska bli några märke efteråt. Men det tar ju tid. Kan man då välja på att ha en lite lättare maskin och band, kanske då superbärande band som vi har till terrin här, då kan du köra på väldigt svaga marker och ändå inte lämna några spår efter. Det är ju naturlagarna, en mindre maskin väger inte så mycket och det blir inte de spåren. Så en större maskin väger mer i bara tomme, fullt lass, så blir den ju tyngre. Men vi har upplevt att markägarna är väldigt intresserad av den här storleken på maskin och inte minst då 8 hjul med en bra bärighet på superband. En annan sak på de nyare maskinerna som vi kallar för Terry 34C är att samtliga leder i buggin, i midjan, i styrcylindra och överallt där det finns en axeltapp, där använder vi oss utav expandertappar idag. Det är ofta en grej man sätter dit efteråt när hål och axlar blivit uppslitna. Men här sätter vi dit det direkt, så blir det inget glapp och sådana problem. Det är lite dyrare, men det får en betydligt högre kvalitet på produkten.